Lektion 1. Smaken av äventyr. Jag har alltid varit nyfiken på att prova escargot. Verkligen. Jag trodde aldrig att du skulle vara äventyrlig med mat. Förvånansvärt tycker jag om att prova nya saker. Vad sägs om dig? Jag är inte säker. Sniglar låter inte särskilt tilltalande för mig. Det är faktiskt ganska populärt i Frankrike. Folk älskar smaken. Wow, jag kan inte föreställa mig hur de skulle smaka. Jag hör att de badas i vitlökssmör. Det låter läckert. Vitlökssmör gör allt bättre. Exakt. Jag antar att jag bara måste vara modig idag. Du måste meddela mig om det är värt det. Jag lovar att ge en detaljerad granskning. Jag kan knappt vänta. Är det väldigt annorlunda än andra rätter? Från vad jag förstår har den både en unik konsistens och smakprofil. Det låter spännande. Finns det andra ovanliga rätter du skulle prova? Visst. Jag skulle också vilja prova grodornas ben. Jag trodde aldrig att jag skulle höra dig säga det. Livet är för kort för tråkiga måltider. Håller du inte med? Verkligen. Jag kanske borde vara mer öppen för att prova nya saker. Vad sägs om att dela escargot om vi beställer den? Låter som en bra plan. Jag kommer att leva ställföreträdande genom dig. Och jag kommer att ge en fullständig rapport om erfarenheten. Lektion 2. Fitness follies. Har du hållit jämna steg med din träningsrutin nyligen? Jag måste erkänna att jag har ramlat lite av vagnen. Vad hände? Blev soffan för bekväm? Exakt. Det ropade mitt namn högre än gymmet gjorde. Jag kan förstå det. Soffan har ett sätt att locka en att stanna. Det är så mysigt och mysigt. Jag känner mig nästan skyldig att lämna det. Du kan alltid ta gymmet i soffan, du vet. Det låter som en plan. Kanske en tyngdlyftande kudde. Eller ett stretchigt band för när du sträcker dig efter fjärrkontrollen. Nu är det ett träningspass jag kan stödja. Du kan vara den första att uppfinna couch fitness. Föreställ dig infomercial. Kom i form utan att lämna din plats. Jag ser det redan. En bästsäljare nummer 1, garanterat. Jag kan höra skrattet som ekar genom gymmet. Kanske kommer vi att starta en trend, lounge and lift. Jag skulle definitivt köpa det. Ser ni tröjorna? Jag lyfter, när jag känner för det. Skulle vara ganska populärt. Jag kan bara föreställa mig det nu. Gymdräkt möter pyjamas-chic. En helt ny fitnessrörelse börjar. Så fantastiskt! Vi kanske bara blir fitnesskändisar, du inser. Eller åtminstone stjärnorna i soffriket. Den bästa delen. Inga knäböj krävs. Sitt bara, skratta och njut av snacks. Nu är det min typ av rutin. Tillsammans kunde vi erövra världen av soffpotatisträning. Lektion 3. Höga tankar.
Visste du att CN Tower står på en anmärkningsvärd höjd? Jag har hört att den når över 500 meter över marken. Det är faktiskt världens högsta torn. Ganska imponerande, eller hur? Mycket imponerande. Det är dock inte en kontorsbyggnad. Det stämmer. Det tjänar många andra syften istället. Ja, det är främst en turistattraktion, eller hur? Exakt. Människor kommer från hela världen för att se utsikten. Utsikten måste vara spektakulär därifrån. Det är hisnande. Du kan se hela stadens skyline. Jag kan bara föreställa mig de bilder som folk tar. Och de är extraordinära. Vissa fångar till och med solnedgångar. Det låter vackert. Finns det en restaurang ovanpå den? Ja, det finns en roterande restaurang. Ett middag med utsikt. Jag skulle gärna uppleva det. Är det dyrt? Det kan vara, men upplevelsen är värd vartenda öre. Jag håller med. Vilket unikt sätt att njuta av en måltid. Plus, du får se staden förändras när du äter. Det verkar fascinerande. Jag älskar unika matupplevelser. Jag också. Ingenting slår att äta högt över marken. Absolut. Tycker du att vi borde besöka den en dag? Utan tvekan. Det är ett måste. Jag ska lägga till den på min reselista just nu. Bra idé. Denna stad har många dolda pärlor. Lektion 4. Spotlight på scenen. Har du någonsin utforskat produktioner från 40-talet? Ja. Det var en anmärkningsvärd tid för underhållning. Verkligen. Har du hört talas om skådespelerskan som spelade i många Broadway-pjäser? Hänvisar du till den som dök upp i The Boyfriend? Exakt. Hon fängslade publiken med sin charm. Jag tror att hon senare spelade in i My Fair Lady också. Ja, den rollen definierade hennes karriär, eller hur? Det gjorde det verkligen. Hennes röst var förtrollande. Jag undrar hur hon lyckades jonglera så många föreställningar. Det måste ha krävt enormt engagemang och talang. På tal om talang, ville du någonsin uppträda i en musikal? Ibland har jag drömt om att sjunga på scenen. Jag kan se dig lysa under rampljuset. Du är för snäll. Jag skulle nog glömma texterna. Det är en vanlig rädsla bland artister. Jag antar att jag skulle behöva träna mycket först. Övning gör definitivt mäster. Kanske skulle vi kunna delta i en lokal produktion någon gång. Det låter som en rolig idé. Jag är alltid redo för lite levande teater. Jag också. Jag älskar energin i ett liveframträdande. Det är helt annorlunda än att titta på film, eller hur? Absolut. Förbindelsen med publiken är magisk. Låt oss hitta en show att delta snart. Lektion 5.
En anteckning från det förflutna. För många år sedan var Charlotte Church ganska sensationell. Hon var verkligen en anmärkningsvärd ung talang, var hon inte? Absolut. Hennes röst fängslade publiken över hela världen. Jag minns att hennes föreställningar var hisnande. Det var de verkligen. Visste du att en tysk operaimpresario en gång upptäckte henne? Verkligen. Det är fascinerande. Vad hette han? Hans namn var Karl-Heinz Möller. Han insåg hennes potential tidigt. Vilken fantastisk möjlighet för henne. Hur gick det till? Han deltog i en av hennes lokala föreställningar och var trollbunden. Det låter som en saga. Signerade han henne omedelbart? Nästan! Han bjöd in henne till auditions i Tyskland. Det måste ha varit en spännande upplevelse för henne. Det var det verkligen. Hon blev en internationell stjärna strax efter. Jag kan bara föreställa mig spänningen och trycket hon kände. Berömmelse i en så ung ålder kan vara överväldigande. Mycket sant. Har hon någonsin uppträtt på de prestigefyllda platserna? Ja, hon prydde många legendariska scener över hela Europa. Hennes resa är verkligen inspirerande. Jag beundrar sådan talang. Det påminner oss om hur viktigt det är att känna igen och vårda potential. Absolut. Talang och möjligheter går ofta hand i hand. Och ibland, det krävs bara en person för att tro på dig. Det är ett kraftfullt budskap. Hoppas hon fortsätter att inspirera andra. Utan tvekan, hennes arv kommer alltid att resonera i musikvärlden. En perfekt påminnelse om att drömmar kan bli verklighet med hårt arbete. Verkligen. Här är många fler begåvade individer som dyker upp i framtiden. Lektion 6. Konsten att kommunicera. Jag har funderat på hur vi kommunicerar den senaste tiden. Det är ett intressant ämne. Vad väckte din tanke? Jag märkte att vissa kommentarer inte ska tas på allvar. Jag förstår vad du menar. Folk skämtar ofta runt. Exakt, enkla ord som snälla och tack kan förändra allt. De lägger till sådan värme till konversationer. Dessa ord kan göra till och med en dum kommentar snällare. Ja, det gör avsikten tydlig och vänlig. Tyvärr, Har du någonsin sett någon ta det kan ett skämt snabbt på bli fel besvärligt. sätt? Det är alltid bättre att klargöra när man skämtar. Jag håller med. Kontext är alltid kommunikationen. Kan jag föreslå att humor ska komma med vänlighet? Absolut. Ett lättsamt tillvägagångssätt hjälper alla. Det gör interaktioner roliga och roliga, gör det inte? Och när det kombineras med artiga ord är det gyllene. Det gör det verkligen. Humor kan bryta isen. Jag tror att vi är på samma sida här. Låt oss komma ihåg att alltid säga snälla och tack. Ja,
Vi kan göra våra samtal ännu bättre. Tillsammans kan vi sprida positivitet med våra ord. Lektion 7. Marknadens underverk. Titta på alla dessa grönsaker. De verkar fräscha och rimligt prissatta. Verkligen, de gör det. Det är underbart att stödja lokala bönder, eller hur? Absolut. Jag tycker om att veta var min mat kommer ifrån. Jag behöver faktiskt lite grönsaker till en maträtt jag planerar att göra. Vad ska du laga? Jag funderar på en rejäl grönsaksstek. Det låter läckert. Har du gjort det förut? Ja, men det förbättras varje gång jag gör det. Vilka grönsaker brukar du inkludera? Jag älskar paprika, zucchini och snäppärtor. Utmärkta val. De lägger till så livfulla färger. Dessutom smakar de härligt när de sauteras tillsammans. Använder du några speciella såser? En skvätt sojasås och lite sesamolja gör underverk. Jag måste säga att din matlagning låter ganska frestande. Du är välkommen att följa med på middag någon gång. Jag skulle bli hedrad. Ska jag ta med efterrätt? Det skulle vara underbart. Ett sött slut är viktigt. Jag kan piska upp en chokladmousse. Nu, det låter helt härligt. Perfekt. Låt oss avsluta inköpet för dessa grönsaker nu. Ja, jag behöver lite färsk vitlök också. Det förbättrar varje maträtt. Vitlök gör allt bättre. Ska vi söka efter några? Visst, jag tror att båset där borta har vitlökslökar. Utmärkt observation. Låt oss gå vidare. Lektion 8. Färdigheter för framgång. Jag tror att en viktig aspekt av livet är kontinuerligt lärande. Absolut. Ett annat tips är att kontinuerligt lära sig och förvärva nya färdigheter. Det är en kraftfull strategi för personlig utveckling. Ja, det håller våra sinnen skarpa och våra liv intressanta. Vilka färdigheter tycker du är viktiga i dagens värld? Jag skulle säga att digital kompetens är avgörande. Verkligen. Att förstå teknik öppnar många dörrar. Det gör det verkligen. Vad sägs om mjuka färdigheter som kommunikation? Utmärkt poäng. Stark kommunikation är alltid efterfrågad. Det kan hjälpa i nästan alla situationer, eller hur? Visst. Oavsett om det är i arbete eller personligt liv, tydlighet är nyckeln. Jag tycker också att kreativitet spelar en viktig roll. Ja, kreativt tänkande kan leda till innovativa lösningar. På tal om innovation, har du försökt lära dig något nytt nyligen? Jag började ta onlinekurser i grafisk design. Det låter spännande. Hur går det hittills? Utmanande men givande. Det är mycket roligt. Jag kan föreställa mig. Jag har alltid beundrat designarbete. Tack!
Det är skönt att kliva ut ur min komfortzon. Det påminner mig om att jag måste plocka upp min gitarr igen. Spelar du gitarr? Det är underbart. Det gör jag, men jag har inte tränat på evigheter. Det är aldrig för sent att börja om igen. Bien. Du har rätt. Jag kanske borde gå med i en klass. En gruppklass kan vara uppmuntrande. Du kan också få nya vänner. Det skulle vara en extra bonus. Låt oss engagera oss i att lära oss tillsammans. En fantastisk idé. Vi kan hålla varandra ansvariga. Jag älskar det. Här är för att utvidga våra horisonter. Och att behärska nya färdigheter på vägen. Lektion 9. Den perfekta tillflyktsorten. Jag har funderat på vår kommande semester. Det låter spännande. Vad har du i åtanke? Jag skulle rekommendera minst en vecka, så att vi verkligen kan koppla av och varva ner. Det verkar rimligt. En vecka skulle ge oss gott om tid. Exakt, något kortare kan kännas för rusat. Jag håller med. Vi vill inte känna att vi alltid har bråttom. Rätt! Vi borde njuta av solen och njuta av stranden. Kanske kan vi njuta av lite lokal mat också. Absolut, jag skulle gärna prova färsk fisk och skaldjur dagligen. Det låter härligt. Har du en favoriträtt i åtanke? Jag kan inte motstå en bra räkcocktail. Du har verkligen smak för de finare sakerna. Tack. Vad sägs om dig? Några favoriter? Jag är en stor beundrare av grillad fisktacos. De är utsökta. Vi kan planera en tacokväll på stranden. Jag kan redan föreställa mig det. Det kommer att bli så kul. Låt oss också utforska några lokala marknader medan vi är där. Ja, jag skulle gärna plocka upp några souvenirer. Och kanske försöka förhandla. Det kan leda till några roliga stunder. Exakt. En vecka bör ge oss gott om tid för både avkoppling och äventyr. Lektion 10. Ett stiläventyr. Jag ser att du har plockat ut några intressanta outfits. Ja, jag är ganska upphetsad. Jag tror att den här butiken har bra urval. Det gör det verkligen. Använd gärna provrummet där borta. Tack! Jag ska ta mig tid att hitta den perfekta passformen. Det låter klokt. Det är viktigt att prova saker på. Absolut. En bra outfit kan göra hela skillnaden. Har du någonsin köpt något utan att prova det? Det var ett misstag jag gjorde en gång. Klänningen passade inte alls. Jag kan föreställa mig hur nedslående det måste ha varit. Det var det verkligen. Jag lärde mig min läxa den dagen. Försök alltid innan du köper. Har du en speciell stil i åtanke idag? Jag funderar på något avslappnat men ändå snyggt. Ett klassiskt val. Casual outfits kan vara mycket mångsidiga.
Verkligen. Jag kan klä dem upp eller ner utan ansträngning. Och komfort är viktigt, särskilt för vardagligt slitage. Exakt. Jag vill inte kompromissa med komfort för stil. Det är skönheten i modernt mode. Många artiklar erbjuder båda. Jag kommer att ha detta i åtanke när jag väljer. Ta dig tid. Jag ska vara här och utforska tillbehören. Utmärkt idé. Tillbehör kan höja vilken outfit som helst. Jag ser fram emot att se vad du väljer ut. Tack. Jag kommer snart att gå segrande ur provrummet. Jag kan inte vänta med att heja på dina modeval. Lektion 11. Karaktärens väsen. Jag har reflekterat över vad som definierar en nation av karaktär. Det är en spännande tanke. Vad kommer du att tänka på? Jag tror att amerikanerna är kända för sin generositet. Absolut. Handlingar av vänlighet ses ofta i samhällen. Ja, antingen genom volontärarbete eller genom att hjälpa grannar. Det visar en stark känsla av gemenskap och stöd. Amerikaner tenderar träffas under utmanande tider. Den solidariteten visar verkligen deras styrka. Jag tycker också att anständighet spelar en viktig roll. Verkligen. Respekt och vänlighet går långt. Exakt. En anständig person lyfter upp dem omkring dem. Jag håller med. Det krävs stor karaktär för att behandla andra bra, oavsett status. Har du någonsin upplevt sådan generositet från första hand? Ja! En gång, under en storm, hjälpte grannarna varandra utan att tveka. Det är ett underbart exempel på samhällsanda. Det lämnade ett bestående intryck på mig. Det är hjärtvärmande att bevittna. Jag tror att sådana handlingar inspirerar framtida generationer, eller hur? Definitivt. Barn lär sig genom att observera vuxnas handlingar. Hur kan vi främja sådana värderingar i större utsträckning? Jag tror att främjande av vänlighet i skolan kan göra skillnad. Ja, att lära empati och respekt är avgörande. Vilket bra sätt att bygga ett starkare samhälle. Och det börjar med små, vardagliga handlingar. Exakt. Vi kan alla bidra till en nation av karaktär. Låt oss inspirera andra genom våra egna gärningar. Absolut. Tillsammans kan vi skapa positiv förändring. Här är styrkan och anständigheten i oss alla. Lektion 12. Konsten att förhandla. Jag hörde nyligen om ett jobberbjudande som är ganska intressant. Verkligen. Det låter lovande. Vad sa de? De nämnde att de har ett löneintervall i åtanke, men det är öppet för förhandling. Det är bra att veta. Att vara öppen för förhandlingar kan vara fördelaktigt. Verkligen. Det ger dig utrymme att förespråka dig själv. Hur tycker du om att diskutera lön under intervjuer? Jag anser att det är viktigt att vara tydlig med förväntningarna.
Jag håller med. Men det kan vara lite obehagligt, eller hur? Det kan vara. Men ärlighet är den bästa politiken i sådana frågor. Definitivt. Vad skulle du göra om det ursprungliga erbjudandet är för lågt? Jag skulle uttrycka min entusiasm för rollen och sedan presentera mitt fall. Det verkar som ett sunt tillvägagångssätt. Skulle du ange specifika nummer? Ja, jag skulle basera det på min forskning och branschstandarder. Det är vettigt. Det är viktigt att komma förberedd. Vad sägs om dig? Hur hanterar ni förhandlingar? Jag föredrar att vara uppriktig men behålla en positiv ton. Det är klokt. En vänlig attityd kan gå långt. Dessutom visar det att du är en lagspelare. Absolut. Jag tror också att det handlar om att hitta en win-win situation. Ja. Båda sidor ska känna sig uppskattade och nöjda. Jag är upphetsad över möjligheterna. Samtalet kan leda till fantastiska resultat. Verkligen. Här är för att navigera i världen av jobberbjudanden framgångsrikt. Skål för det. Låt oss förbereda oss för förhandlingsdagen. Lektion 13. Insikter om hemförbättring. Jag har funderat på sätt att förbättra vårt hem. Det är en bra idé. Vad föreslår du att vi börjar med? En annan idé är att förstärka våra ingångspunkter, som dörrar och fönster. Det låter praktiskt. Säkerhet är alltid en prioritet. Exakt. Starka dörrar kan avskräcka oönskade besökare. Jag håller med. Och hur är det med att uppgradera fönstren? Ja. Energieffektiva fönster kan spara pengar på räkningar. Dessutom håller de temperaturen mer stabil i huset. Det är en win-win situation. Vad sägs om estetiken? Jag tror att rätt fönster kan förbättra hemmets övergripande utseende. Absolut. Snygga ramar kan lägga till karaktär. På tal om karaktär, vi kunde måla dörrarna i en djärv färg. Det skulle definitivt göra ett uttalande. Kanske en djupröd eller en lugnande blå. Båda alternativen låter vackert. Det skulle vara som en välkomnande fyr. Exakt. Och det kan göra grannarna nyfikna på att besöka. Jag är för vänliga besök. Vad sägs om utomhusbelysning? Bra idé. Bra belysning kan markera ingångspunkterna vackert. Plus, det ger säkerhet när du kommer hem efter mörkret. Vi måste verkligen kartlägga alla dessa förbättringar. Ja. Lite planering kan resultera i en fantastisk omvandling. Låt oss skapa en checklista. Ska vi? Perfekt. Vi kan ta itu med ett projekt i taget tillsammans. Lektion 14. Motståndskraftens anda. Det är anmärkningsvärt att se nationens oflexibla beslutsamhet under den tiden. Ja! Beslutet att åtala kriget med Tyskland fram till segern var inspirerande.
Det påminner oss om den anda av motståndskraft som människor kan ha. Absolut. Många individer gjorde betydande uppoffringar för ett gemensamt mål. Tror du att denna typ av enhet är möjlig idag? Jag tror det. Historien visar oss ofta styrkan i kollektiva ansträngningar. Det gör det verkligen. Människor kan samlas för en sak de djupt tror på. Jag undrar hur de upprätthöll hoppet under sådana utmanande tider. Det hoppet förvandlades till handling och fick människor att stödja krigsinsatsen. Verkligen. Från ransonering till volontärarbete räknas varje åtgärd. Och beslutsamheten att övervinna hinder var uppenbar över hela landet. Ja, samhällena samlades för att stödja sina soldater. Vad tror du motiverade dem mest? En stark känsla av plikt och patriotism, tror jag. Det är vettigt. Människor ville skydda sitt sätt att leva. Det är fascinerande hur utmanande tider kan forma en nations karaktär. Absolut. Det tar ofta fram det bästa i människor. Skulle du säga att vi kan lära oss av sådana historiska ögonblick? Definitivt. De lär oss om motståndskraft och enhet inför motgångar. Och vikten av att stå fast för det som är rätt. En tidlös lektion. Vi kan bära den andan in i våra liv idag. Här är kraften i beslutsamhet och kollektiv ansträngning. Ja, tillsammans kan vi åstadkomma fantastiska saker. Lektion 15. Tennistriumfer. Visste du att det finns fantastiska spelare med 39 Grand Slam-titlar? Ja, det är en häpnadsväckande prestation. Vem hänvisar du till? Jag talar om den legendariska spelaren som dominerade damtennis. Du menar den ikoniska spelaren från amatörtiden? Exakt. Hennes namn resonerar genom sportens historia. Hennes inverkan var verkligen betydande, både på och utanför banan. Absolut. Hon banade väg för framtida generationer av kvinnliga idrottare. Har du läst om hennes resa till framgång? Ja, det är inspirerande att se hur hon övervann olika utmaningar. Hennes passion för spelet var smittsam, var det inte? Verkligen. Det var tydligt att hon älskade sporten djupt. Och hon hade så anmärkningsvärda färdigheter. Hennes matcher var spännande att titta på. Varje serve och volley visade upp hennes talang och beslutsamhet. Jag uppskattar hur hon hjälpte till att höja profilen för damtennis. Ja, hon gjorde det möjligt för kvinnor att tävla professionellt. Och idag, vi ser många begåvade kvinnliga spelare blomstra. Exakt, hennes arv fortsätter att inspirera dem. Jag undrar hur många fler rekord som kommer att sättas i framtiden. Bara tiden kommer att utvisa, men konkurrensandan är fortsatt stark. Jag ser fram emot att följa nästa generations mästare. Jag också. Här är tennislegenderna och spänningen de ger. Lektion 16. Skrattets kraft.
Jag måste säga, humor ger en härlig gnista till livet. Jag håller helt med. Jag gillar att skratta med mina vänner. Det finns inget som att dela ett gott skratt, eller hur? Verkligen. Det skapar underbara minnen tillsammans. Plus, skratt får varje sammankomst att känna sig lättsam. Absolut. Jag tycker om att känna mig bekväm runt mina vänner. Komfort är avgörande för riktigt kul och anslutning. Ja, när jag är bekväm flyter mitt skratt fritt. Det är nästan magiskt hur skratt förenar människor. Så sant. Även de enklaste skämt kan lätta stämningen. Som klassikern, varför korsade kycklingen vägen? För att komma till andra sidan. Det misslyckas aldrig med att få mig att le. Exakt, enkel humor är ofta den bästa typen. Vad är ditt favoritsätt att få vänner att skratta? Jag tycker om att dela roliga historier från min vardag. De kan vara de mest relatabla och underhållande. Vad sägs om dig? Hur får du dina vänner att fnissa? Jag älskar att imitera karaktärer från filmer. Det låter underhållande. Jag skulle gärna se det. Jag kan till och med lägga till några dumma dansrörelser till mixen. Nu är det en kombination jag måste bevittna. Jag försäkrar er, det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Här är humor och vänskapens glädje. Lektion 17. Frihetens pris. Detta minnesmärke fungerar som en kraftfull påminnelse om de uppoffringar som gjorts. Verkligen, det symboliserar den frihet vi alla värnar om. Av en enda makt har vi kämpat och vi har dött för hennes frihet. Det är ett djupt uttalande som betonar enhet i en ädel sak. Bara mil härifrån i Belgien ligger slagfälten där många kämpade tappert. Ja, dessa platser ekar med berättelserna om mod och uppoffring. Tror du att vi verkligen uppskattar kostnaden för vår frihet idag? Det är en fråga värd att fundera över. Många inser inte de strider som ställs inför. Jag håller med. Det är viktigt att komma ihåg dem som kom före oss. De såg till att vi kunde njuta av det liv vi har nu. Hur kan vi hedra deras minne i vårt dagliga liv? Vi kan utbilda andra om deras uppoffringar och historien bakom dem. Absolut. Kunskap är en grund för uppskattning. Och vi kan främja fred och förståelse för att förhindra framtida konflikter. Ja. Att förespråka dialog är avgörande i dagens samhälle. Det skulle vara ett sätt att erkänna deras ansträngningar och se till att de inte var förgäves. Varje generation bör sträva efter att upprätthålla den friheten. Definitivt. Det kommer med ett ansvar som vi inte får glömma. Låt oss göra det till vårt uppdrag, att sprida medvetenhet och tacksamhet. Ett underbart engagemang. Här är att hedra det förflutna samtidigt som man formar en bättre framtid. Ja, tillsammans kan vi göra skillnad. Lektion 18. Kreativa hemlösningar.
Jag har funderat på hur jag kan förbättra detta utrymme. Jag håller med. Det skulle kunna behövas lite mer karaktär, tror du inte? Absolut. En idé är att förvandla den tomma väggen till en bokhylla genom att lägga till hyllor. Det låter kreativt. Det skulle definitivt lägga till lagring och stil. Ja. Dessutom skulle det ge oss en plats att visa alla våra favoritböcker. Vad sägs om att återanvända objekt som vi redan har? Det är en fantastisk idé. Jag älskar att använda gamla saker på nya sätt. Vi kan använda trälådor som hyllor. De har en rustik charm. Utmärkt val. De skulle se bra ut och är ganska överkomliga. Vi kunde måla dem i olika färger för att matcha vår inredning. Fantastiskt! Det skulle ge en konstnärlig touch till utrymmet. Kanske kan vi också lägga till växter i hyllorna för en fräschkänsla. Bra idé! Grönska skulle ge liv i rummet. Och det skulle förbättra luftkvaliteten också. Det är sant. Varje liten förbättring räknas. Bör vi också överväga att införliva några konstverk? Ja, några inramade bilder kan få utrymmet att kännas varmt och inbjudande. Jag håller med. Det speglar våra personligheter och resor. Låt oss göra en lista över objekt som vi kan återanvända. Perfekt! Vi kan samla allt för vårt kreativa projekt. Jag är glad att se hur allt går ihop. Det är jag också. Detta kommer verkligen att vara ett unikt utrymme. Här är vårt konstnärliga äventyr inom hemförbättring. Lektion 19. Resäventyr. Europa är ett utmärkt val för vårt nästa äventyr. Absolut. Jag har alltid drömt om att vandra på dess historiska gator. Hur länge planerar du att stanna? Jag hoppas att spendera minst 2 veckor på att utforska. Det låter perfekt. Det ger gott om tid att se så många platser. Exakt. Jag vill besöka städer som Paris och Rom. Det är fantastiska val. Har du skapat en resplan än? Jag har några idéer, men ingenting är satt i sten ännu. Inga bekymmer. En viss spontanitet kan leda till de bästa upplevelserna. Jag håller helt med. Ibland är de bästa minnena oplanerade. Vilka aktiviteter är du mest upphetsad över? Jag kan inte vänta med att prova äkta italiensk pasta i Rom. Det låter läckert. Jag ser fram emot att smaka franska bakverk. Och de berömda croissanterna. Du måste besöka ett lokalt bageri. Jag ska, och jag kanske tar tillbaka några godsaker för oss att njuta av. Det skulle vara underbart. Vi kan ha en mini-provsmakningsfest. Funderar du på några kulturella aktiviteter när du är där? Ja, jag vill besöka museer och utforska historiska platser. Perfekt. Att lära sig om historien ger djupet till resan. Och naturligtvis kommer jag att ta massor av bilder för att dokumentera vår resa. Ett måste.
Dessa minnen kommer att hålla livet ut. Jag kan inte vänta med att få uppleva kulturen och atmosfären. Låt oss göra denna resa oförglömlig. Lektion 20. Kulinariska äventyr. Jag måste säga att dessa bakverk är helt läckra. Det är de verkligen. Jag har aldrig smakat något riktigt som dem. Jag håller med. Har du provat chokladcroissanten ännu? Ja, det är flagnande och rikt. En perfekt kombination. På tal om att prova nya saker, hur var din upplevelse med escargot? Det var förvånansvärt härligt. Jag förväntade mig att det skulle vara riktigt annorlunda. Intressant. Var du orolig innan du smakade det? Lite, erkänner jag. Tanken på att äta sniglar var ganska skrämmande. Jag kan förstå det, men det verkar som om du övervann dina rädslor. Det gjorde jag. Vitlökssmöret gjorde hela skillnaden. Det höjer smaken, eller hur? Verkligen. Det gör hela upplevelsen trevlig. Vilka andra äventyr har du haft med nya rätter? Jag provade sushi för första gången. Det var en ögonöppnare. Sushi kan vara en fantastisk, men det kan också vara en förvärvad smak. Ja, men jag tyckte att det var uppfriskande och härligt. Det är underbart hur provning av nya livsmedel kan utvidga våra horisonter. Absolut. Varje maträtt berättar en historia om kultur och tradition. Jag uppskattar det. Mat är en förenande upplevelse. Definitivt. Låt oss fortsätta utforska nya smaker tillsammans. En härlig plan. Här är många fler kulinariska äventyr.